Må du sitte høyt? Ja. Skal jeg sitte med leger da? Men ok. Natten lägger sig sakteliga bakom Kalmar universitet, eller ja, Linnéuniversitetet, men Kalmar-delen där vi precis har flyttat in. Och ställde i ordning studion här för en fikarast sen. Ja. Det har varit en intensiv vecka. Mm. Jag tror inte jag... Man känner sig i kroppen som efter en sån här riktig semester när man är ute och går i en stad. Jag har ungefär lika många steg på stegräknaren som en sån... det har flyttats och det har fixats. Men det vi kan säga just nu är att nu är allting på plats. Om ett annat, på universitetskajen. Ja. Och det är rätt skönt. Sen ska bara allt packas upp. Mm. Och det kommer vi att göra i lite omgångar så vi får till funktioner. Så studion har vi i alla fall fått till så att vi kan sända, vilket är trevligt. Ja. Eller sända kan vi inte, för vi har inget nät här inne ännu. Men det är väl på gång. Men vi kan spela in i alla fall. Vad som har hänt i kursen har jag nästan ingen koll på, för jag har snurrat så mycket med flyttfirmor så jag har knappt hunnit kolla i Slack, men det känns som det har rullat på ändå. Jag hann smita med på någon handledning här i onsdags. Mm. Du har väl kanske nästan haft bättre koll eller? Nej, det vet jag inte det heller. Det enda jag har haft koll på någorlunda i alla fall, det är att det ligger tider ute för examinationerna då, som är på tisdag och onsdag. Mm. Det ligger bara ute tider än så länge på tisdagen då, men det är först när de tar slut som vi lägger ut fler tider. Ja. Och det är väl bra att gå in och boka sig då så fort som möjligt. Så man i alla fall när du har gjort en release ska du boka, inte för. Nej, men det är så långt kvar. Nej. Helgen och någon dag. Ska vi titta på hur det ser ut där kanske? Ja, det är inte så mycket att se ut där, men det är ju examination 2 man ska ta och anmäla sig till där. Och det viktiga är väl kanske deadline den här, det är ju alltså på tisdagen efter december 7:30. Ja, som vanligt. Mm. Och då ska ju release och allting vara gjort. För då kör vi ju en koll på det, som vanligt. Sen kan det väl vara av intresse att veta var man ska befinna sig på den här examinationen. För distans är det ju inga konstigheter, utan det är ju som vi alltid gör. Men på campus. Så är det ju inte så bra om man går till Kalmar Nyckel, för vi är ju inte där. Det är ingen där. Nej. Så Kalmar Nyckel kan vi lämna därhän, utan nu är det universitetskajen och pedalstråket 3 när man är bestämt som gäller. Vi tänker så här att ni sätter er utanför spikkontoret. Där finns det lite möbler. Och vi kommer dit och hämtar er. Det är väl planen? Ja, för vi vill inte ha i den omedelbara korridoren till våra kontor. Nej. Det är tyst här. Ja. Så tyst är det inte. Nej, precis. Så sitta utanför spikkontoret vid det här stora atriumet. Jag tror jag har en bild här som ni kan kika på också. Så kommer vi att ropa upp er i vanlig ordning. Sen med tiden får vi se om det blir någon nice info-terminal av något slag. Ja, det hade varit rätt trevligt och det är en ganska kul studentprojekt kanske kan jag tycka, att bygga en sån där. Och har vi något mer att säga kring det där med examinationen? Nej, egentligen inte, utan det kommer ju fungera som det gjort tidigare när vi har haft muntliga examinationer. Mm. Så, det kommer att ske på samma sätt, det är bara en ny campusstudent som är en annan adress helt enkelt. Övrigt av kring kursen, det gäller ju, jag har ju en föreläsning, jag har inte riktigt, den kan man ju titta på, jag har kanske inte fixat till den. Alltså, icke-gråmarkerat den. För det, alltså, om vi tittar på kursinnehållet här, så är det egentligen fram till lektion 5 som gäller för den här examinationen. Mm. Så att man, även om den här lektion 6 stod som någonting ni skulle titta på denna veckan, så är det inte helt nödvändigt, utan egentligen fokusera nu på examination 2. Mm. Sen kan ni börja titta på lektion 6. Lektion 7 kommer jag väl att köra på Universitetskajen på onsdag nästa vecka, torsdag kanske, fredag. Jag minns faktiskt inte ihåg. Men just det har jag glömt säga.
just nu under peer instruction så finns det inte jättemycket här. Men jag kommer göra som så idag innan jag går. Nu, om ni går in och tittar på peer instruction, så kommer alla frågorna att ligga här från den tidigare peer instruction, den som jag fick ställa in här precis innan förra veckan. Ja, ställa in och ställa in, ja, det var ingen mening. Nej, det var så himla tidigt. Ja. Men jag kommer lägga ut de frågebatteriet med svarsalternativ och sen så finns det en rättningsnyckel som ni själva kan använda längst ner. Det finns ju en inspelning från förra året på den här peer instruction. Mm. Jag rekommenderar ingen att sitta och titta på den inspelningen, för det är ganska tjötigt eftersom det är diskussioner och sådana här saker som inspelar. Men däremot så kan det vara bra om det är någon fråga ni märker att ni inte hänger med på eller vill ha förklarat varför det blir på ett visst sätt. Ja, men då kan ni ju gå in i den där inspelningen och så hoppa fram till, ja, till respektive fråga. Mm. Så kan ni ju få lite info den vägen. Och den kommer jag länka också under här. Så det dyker upp här så småningom. Och det är väl det om examinationen. Ja, jag tycker ändå vi kan säga lite om... Alltså, vi kanske ska säga något om examination 1, hur statusen är på den egentligen. Det är lite olika där. Menar, det har fått stå tillbaka lite, så det, menar, det är ju en mjuk deadline där också. Så, även om ni har lämnat in det i god tid innan, så är det som så att vi inte har hunnit titta alla på det. Utan det var ett antal grejer. Jag tror jag har någon kvar eller två oss på min, men sen... efterhand gör release när ni är klara, så gör vi lite körningar sen och så kommer vi att ta hand om det. Så ni kommer att få det där bedömt även om ni inte har fått det. Och examination 2 här, så kan det bara vara bra att tänka på, jag kanske har sagt det förr, jag vet inte, men det här quizet, det gäller ju faktiskt att det här quizet fungerar för fler frågor än de som finns i quizet just nu. För det är mycket möjligt att den där servern kan uppdateras så det kommer till fler frågor eller fler svarsalternativ. Mm. Det ska man ju vara beredd på. Så att man förbereder lite för det. Ja, idag har vi inte jättemycket, tror jag, vad det gäller kursen. För det... Kommer det märkas någon skillnad på de här vloggarna? Har vi ändrat på någonting? Är det någon annan upplösning eller liksom sådana här saker? Eller? Vi håller ju på att labba lite. Bland annat här uppe så har jag nu två mikrofoner. Ja. Så på sikt, när vi får till det lite, jag ser att det rör sig lite. Ni kanske hör lite mer på ena sidan och sådär. Men att vi ska få någon form av liten stereoeffekt i alla fall ska vi kunna uppnå. Vi jobbar med belysning och sådär. Vi kommer att ha nya bakgrundsbilder. Nu har vi ju just här, ni som inte är bevandrade i Kalmar eller ni som är, här har vi Baronen och här har vi Gästhamnen bakom mig och sen har vi Ångkvarnen här, va? Mm. Och ja, här har vi Kvarnholmen egentligen, så att, lite som det ser ut. Det här är faktiskt vyn ifrån ett av studenternas klassrum eller arbetsrum. Så det är riktigt trevligt. Och ni som inte har varit här ännu av campusstudenterna, ni är ju varmt välkomna. Salarna är öppna dagtid mellan 7 och 17. Jaha, jag tror det är 7 och 17. Ja. Men jag är inte helt säker. Det kan vara 7:30. Men det är väl ingen som är så morgonpigg, tänker jag. Nej. Och just nu i början så är det lite sådär, man får vara beredd på att inte all skärmar är inkopplade och sådär, utan man får, men det finns ett, man får sätta sig i alla fall där salarna är öppna, får man gå och sätta sig och sitta och jobba. Jag tycker de flesta börjar hitta sina platser redan nu. Så att, precis, en sån som ni som inte har dykt upp, ni ska veta att reviren, de börjar lutas in lite här. Tvåorna har hittat sin sal, ettorna har hittat sin sal. Det här är då en vy från ettornas tillhåll just nu i alla fall. Men vi ses på examinationen nästa vecka. Ja. Det kommer en vlogg nästa vecka med. Då hoppas att vi har lite mer matnyttigt kanske att bjuda på när vi har börjat komma på plats. Ja. För just nu är det lite kaos runt om oss. Mm. Ja, det är väl det vi har. Det var det. Ja. Ha en trevlig helg, hörni.